Som sagt, precis innan jag gick hit så funderade jag lite grann på, är det en ära eller är det ett straff att få avsluta? Men jag fick ju reda på att det var en ära, så att jag ser det som en ära att få avsluta det här forskartorget. Ofta när forskare presenterar sin verksamhet i såväl akademiska som mer publika sammanhang så handlar det om att berätta någonting som man har ägnat väsentligt med tid åt att studera. Vad jag inledningsvis vill understryka är att det jag kommer prata om idag i all korthet är någonting jag precis har börjat arbeta med. Så att det finns fortfarande väldigt mycket som utgör frågor för mig. Så förvänta er inte att jag besitter kännedom om allt det här. Varför är det då intressant att studera något som man kan kalla förstörelsens kulturhistoria? Ja, som ni alla vet så föll ju Berlinmuren i november 1989. Och det gick som en rusig våg av lycka genom hela Östeuropa. Och under julen 2 år senare, 1991, deklarerade Mikhail Gorbachev att Sovjetunionen hade upphört att existera. Berlinmuren monterades ner och tusentals statyer av Stalin och Lenin raserades runt om i hela forna östblocket. Detta bildstormande kan också ses som ett slags förstörelse och uttolkades i de absolut flesta fallen, skulle jag säga, som något positivt. Symbolerna för förtrycket blev självklara måltavlor då ett nytt, annat och friare samhälle tycktes vara möjligt. Berlinmuren, som utgjort en symbol för kalla krigets uppdelade värld, men också ett sedan 1949 delat Tyskland, försvann. Knappt året därpå, i oktober 1990, så var Tyskland igen en nation. I ett samtidshistoriskt perspektiv, utifrån vår horisont idag, hösten 2015, är det intressant att tänka kring de här visionerna och förhoppningarna som spirade runt om i världen 89, 90, 91. Med tanke på hur mycket mörkare läget kan tyckas vara idag. Lyckan över det nya Europa förbyttes snart. År 1991 sönderföll det forna Jugoslavien i ett inbördeskrig. Våren 1992 bröt krig ut i Bosnien. Under det här kriget utgjorde såväl civilbefolkning som materiell kultur legitima måltavlor. Redan en bit in i april 1992 hade Sarajevo belägrats av bosnienserbiska trupper. I slutet på augusti 1992 påbörjade artilleriställningarna runt om i bergen en intensiv beskjutning av National- och universitetsbiblioteket. Dessa dagar ägde den mest omfattande bokbranden i modern historia rum. Förstörelsen av biblioteket i Sarajevo och tusentals andra platser under krigen 1992-1995 handlade om att utplåna allt det som vittnade om 500 år av blandreligiöst liv i Bosnien. Bosniens serber och bosnienkroater strävade efter att radera alla bevis för att Bosnien-Herzegovina under sekler hade varit en plats där varierande kulturer, religioner och folk levt, arbetat och skapat sida vid sida. I ljuset av den här ambitionen fick ju då förstås såväl ting som platser centrala betydelser. De myllrande kollektiva minnen som nationalbiblioteket rymde behövde förgöras. Och i samma anda så sköts ju den gamla bron i Mostar sönder i november 1993. Och den återinvigdes i juli 2004. Upprördheten som nationalbiblioteket och bron i Mostar, förstörelserna de skapade runt om i världen, liknar på många sätt den upprördhet vi har sett omkring oss idag som reaktion på Islamiska statens förstörelse. Det intressanta är att vi i ett historiskt perspektiv kan se hur förstörelse laddats med så varierande betydelser. I ena fallet kan det ses som legitim, medan den i andra fallet kan ses som kriminell eller rent av barbarisk. Som jag redan nämnt så svepte ju bildstormandet fram över hela forna östblocket från 1989 och framåt. De enda motsvarigheterna till detta före 1989
stå att finna efter Stalins död 1953 och den avstalinifiering som initierades av Nikita Khrushchev 1956. Det här ledde i Sovjet till att olika typer av Stalinavbildningar togs bort. De här initiativen kom ofta ovanifrån och istället lyfte man fram Lenin som en samlande symbol. I Ungern däremot så inleddes 1956 års revolution med raserandet av Stalinstatyn i Budapest. En handling som snarare kom underifrån, initierad av folket, inte av de maktbärande. Uppförandet av Stalinmonumentet i Budapest genomfördes mellan 1950 och 1951. Och det innebar bland annat att en gammal kyrka behövde rivas. Och en del av bronset som användes i den här statyn användes från nedsmälta borgerliga monument från perioden före 1945. På så vis kan man se en maktpolitisk laddning redan i monumentets själva fysiska tillkomst. 25 av Ungerns främsta skulptörer bjöds in till att presentera sina förslag. Och vinnarförslaget hade tagits fram av Sandor Mikus och utgjordes av en 8 meter hög staty som stod på en piedestal som var än mer imposant. Och det här kallades då som för att den här statyn var en gåva från det ungerska folket till Stalin på hans 70-årsdag. Mot bakgrund av avstalinifieringen och som en sympatiyttring för de protester som samtidigt pågick i Polen så organiserades studentprotester under andra halvan av oktober 1956. Den 22 oktober så publicerade studenterna i Budapest ett manifest på 16 punkter. Ett av kraven handlade om att fria val skulle få hållas. Ett annat att statyn över Stalin skulle bort. På kvällen dagen därpå, den 23 oktober, förbjöd inrikesministern demonstrationer och fria möten. Det här förbudet trotsades och efterhand begav sig massorna till Hjältarnas torg och Stalinstatyn. Den blev i det här sammanhanget den yttersta symbolen för det sovjetiska förtrycket och skulle förstås därför störtas. Och efter en del problem så lyckas man då fälla den här statyn över ett stort jubel. Sen släpas den här statyn genom gatorna. Här ser man hur den har förnedrats genom att man har skrivit toalett på den. En annan bild visar hur en man spottar på den. Men den här revolten i Ungern slogs snart ner och 10 november hade Sovjet återtagit kontrollen över Budapest. För bara några veckor sedan, och nu hoppar vi framåt, så berättade Dagens Nyheter att satellitbilder bekräftade att delar av det 2000 år gamla Bel-templet i den syriska ökenstaden Palmyra hade förstörts av Islamiska staten. Ja, bilden flygfotot talar för sig själv. Sedan 1980 har Palmyra, Sandens Venedig som det ibland kallats, funnits på UNESCOs lista över världsarv. Någon vecka tidigare hade Balsamin-templet i samma område sprängts, också där mer än 2000 år gammalt. De delar av Syrien och Irak, Islamiska staten, som jag väljer att kalla den här organisationen i det här sammanhanget, har lagt under sig allt sedan deras riktigt stora expansion började under första halvan av 2014. De områdena har mött förödelse av människoliv och arkitektur och en samlad omvärld har uttryckt sin avsky för organisationens handlingar. Slakten av människor och vad vi skulle kunna kalla materiell kultur har ofta noggrant dokumenterats av IS själva för att sedan medieras genom vår tids kommunikations- och medieteknologier. Den förstörelse IS lämnat efter sig har sålunda beskrivits, framställts och uttolkats av alla tänkbara medier runt om i hela världen. Ofta har förstörelsen uttolkats i transnationella termer eller utifrån den religiös-ideologiska föreställningsvärld som motiverar den här förstörelsen. I en personligt hållen krönika i Helsingborgs Dagblad konstaterade konstvetaren och konstkritiken Linda Fagerström att den förstörelse som ägt rum i Nimrod och Mosul, ja det här är i våras, riktar sig, citat, mot hela världens kulturarv. Islamiska statens kulturhistoriska rensning är en oändlig lust för oss alla.
I online-tidningen The Fiscal News framhöll en skribent att Irak, och jag citerar här på engelska, "The cradle of civilization, the birthplace of agriculture and writing, and the home of Sumerian, Adadian, Assyrian, Babylonian and Arab civilizations had never witnessed such an assault on its rich cultural heritage since the Mongol era in the Middle Ages." Här ser vi hur liksom i de här texterna så åkallas hela världens kulturarv. Och förlusten, förstörelsen innebär, är en förlust för oss alla. Ursäkta. I rapporteringen kring IS förstörelse utmålas ofta IS-krigarna som grymma och irrationella fanatiker. Som ondska, kort och gott. Hos Fagerström beskrivs förstörelsehandlingarna som vansinnesterror. Och på frågan varför de gör det här så blir hennes svar avgrundsdjupt vansinne. I kommentatorsfälten efter en artikel i den engelska tidningen The Daily Mail konstaterar en signatur, citat, "Can we build a spaceship and send them directly into the sun? Backward barbarians." En annan konstaterar att de är savage peasants. Skarpa uttalanden av den här karaktären är fullt förståeliga. När vi ser bilder eller filmklipp på IS förstörelse är det svårt att inte uppröras. Men känslomässigt baserad upprördhet och indignation är dock sällan den bästa vägen till en djupare förståelse av fenomen som upprör oss. Inför bilderna av den här förstörelsen blir vikten av ett historiserande och problematiserande perspektiv synnerligen påkallat. Ser man till mänsklighetens historia de senaste, låt oss säga 2-3 tusen åren, så tycks förstörelse vara något som är lika närvarande som byggande och skapande. Även om grundandet av städer, anläggandet av hamnar eller vad vi nu vill ta för exempel mer omedelbart känns som mer konstruktivt och framåtsyftande, så är även förstörelsen, måste vi ha i åtanke, på ett eller annat sätt framåtsyftande. Det som raseras eller förstörs görs till markörer mot den uttolkning av världen man vill röra sig bort ifrån. I vår tids västvärld tenderar vi att se raserandet av Stalinstatyn i Budapest 1956 eller Berlinmuren 1989 som goda handlingar. De handlar om befrielse från förtryck och en möjlig födelse av ett nytt, friare och mer demokratiskt samhälle. Förstörelsen av hundratals moskéer, biblioteket i Sarajevo eller bron i Mostar under kriget i Bosnien, talibanernas sprängningar av Buddha-statyerna i Bamiyan-dalen i Afghanistan våren 2001 eller IS förstörelse ser vi å andra sidan som ond, vansinnig och barbarisk. Förstörelsens betydelser är aldrig enhetliga, entydiga eller enkla. Viss förstörelse ses som sagt som ett uttryck för uppror, revolution eller befrielse från förtryck. Annan förstörelse uttolkas som sagt som barbarisk, ociviliserad och som ett hot mot grundläggande mänskliga, existentiella och kulturella värden. Det handlar självfallet om utsiktspunkt. Vad vi måste komma ihåg är att hur avskyvärda vi än tycker att vissa förstörelsehandlingar är, så fyller de en funktion för de som genomför dem. Och de genomsyras av sin egen brutala rationalitet. Min egentligen rätt enkla poäng här är att vi aldrig kan få en mer genomgripande förståelse av förstörelsens kulturhistoria utan ett mer nyanserat och historiserande perspektiv. Och det är därför jag tänkte att jag ska ägna en del av kommande år till att fördjupa mig i detta. 13 sekunder kvar, det var väl rätt väl tajmat. Tack så mycket. Tack så mycket, Magnus Odell, för dessa skrämmande bilder du har visat och för ett klokt sätt att angripa det. Hörrni, är det någon av er som sitter nu och känner att ni vill ställa en fråga till Magnus, så är chansen nu. Och nu har han en riktigt bra fråga. Där har vi en person. Då ska jag gå upp med mikrofonen dit. Nej, jag tror inte det... Ifall man kan... Ja, alltså man kan väl säga så här att på samma sätt som det skulle kräva... Alltså, jag skulle säga att det är möjligt, men om man tar rekonstruktionsarbetet av bron i Mostar som ju pågick under ett par år...